Vilket härligt väder. Det här är inte sant. Ja, skuggtemperaturen säger 18 grader. Intervarmeter nu i solen 28. Ja, nu får vi lite fartvind också så då blir det lite svalare kanske. Det är inte mycket kläder på idag. Fast vinden är fortfarande lite kall längst ut från havsbandet. Som sagt, jag har köpt mig en ny kamera. Det finns både för- och nackdelar med det. Jag kan ta den enda nackdelen som jag tycker. Men som kanske till slut blir en fördel ändå. Det är själva anslutningskabeln till kameran för att ladda och överföra filer och så vidare. Den är ju inte av standard direkt så att de kablarna blir något dyra när man ska använda. Men det är värt. Du slipper oxideringar och allt möjligt och har bara en kontakt och det sitter med poler. Så att, jag tror det är en fördel ändå att använda denna typ av kabel. Nu väntar jag i och för sig på en annan kabel så jag kan få in lite mer ljud och få ut videon. Det är inte så viktigt i och för sig men ja, kunna göra som jag gjorde med den gamla GoPro-kameran. För den har väl gjort sitt. 6 år på nacken. Den börjar bli gammal. Tekniken börjar bli gammal. Och det här är ju då fördel med GPS och styrning och att jag kopplar in som jag kan prata nu utan ha någon sladd inkopplad överhuvudtaget. Ja, det här känns riktigt bra. Sen verkar som det blir en riktigt bra bild. Bra ljus. Jag kan ju ändra zoomlägen och grejer och det är väl det jag ska testa mig fram till vad som är bäst. Allting ger sig inte på en gång. Vi har även lite andra fördelar som att kunna få in hastighet och sånt efteråt i filmredigeringen. Och apropå det var ju så typiskt, igår fick jag strömavbrott. Ja, då packade jag Windows ihop också tack vare detta. Så då har man fått ägna halva morgonen här och försöka få igång sin dator igen. Och det är som vanligt, inställningar och man blir bara less på det. Ja, så det här var ju riktigt kul att se. Jag ska se om jag kan ändra kameraupplösning nu medan jag filmar här. Ska jag se om det blir lite bättre eller vad som kan hända. Jag vet inte hur långt GoPro har kommit i sin utveckling med kamerorna, men det är ju det här med att få in ljud annat än vindbruset, för det är liksom inte kul att lyssna på. Jag har nog inte inställningar här, så jag får avsluta det här klippet och så återkommer jag med ett annat, helt säkert. Ha det så bra så länge. Hej hej! Kräver ju någon form av minneskort, så att det är väl bara att ta sig och skaffa sig ett lite större. Nu säger instruktionen att det ska supportas 128 GB den här kameran. Men jag är lite osäker. Den brukar vara att det bara får ut 64 ändå från dem. Men ja, vi får testa lite. Så jag är på väg till ett inköpsställe för att handla minneskort. Ja, det går att köpa minneskort i Kina. Men ja, ska man ha kvalitet så får man nästan betala samma pris där. Det är så billigt i Sverige idag att köpa hemelektronik så att marginalerna är i stort sett lika med noll. Och då kan man lika väl handla på hemmaplan. Solen skiner, det verkar som det är rätt bra bild. Jag har en liten som det syns i telefonen att det är vindskärmen som ger ett liten länk in i linsen på kameran. Fördelen med den här är att jag har kunnat använda alla mina gamla GoPro-fästen, så det var inte så mycket mer jag behövde köpa. Jag har bara satt den på plats och den är det att funka. Någonting som inte fungerar eller något som säger att du måste ha det eller sådär. Så fort jag sätter igång den så pluggar den igång koppling till telefonen via Wi-Fi. När den sen kopplar in headsetet gör det automatiskt. Så alla sådana saker fungerar klanderfritt. Och det är rätt skönt att slippa hålla på och logga in och logga ut och grejer. Utan jag sätter bara igång den och sen så kör den och hittar den själv. Nu är det så att nu saknar ju i och för sig musiken i hjälmen och telefonen. För den tar ju bara en kanal. Så att jag funderar på om jag inte ska ta ett gammalt bluetooth-headset och bara sätta in för att använda mikrofonen.
Då på långresa så kan jag koppla upp när jag har lite mer folk i hjälmen och vi sitter och pratar med varandra, men på annat sätt så kan det nog fungera och bara ha en enkel mikrofon och koppla in den varje gång. Så sitter den konstant i hjälmen. Det är bara att slå av och på den så är allting igång. Ja du Peter, uppladdningen sker ju direkt så fort jag spelar in klart med hjälp av telefonen. Så här funkar allting topp.